Den ryska invasionen av Ukraina är oprovocerad, olaglig och oförsvarlig. Den hotar internationell fred och säkerhet och är ett flagrant brott mot internationell rätt och mot den europeiska säkerhetsordningen. Ansvaret för detta faller helt på den ryska politiska ledningen. Sverige fördömer den ryska invasionen i starkast möjliga ordalag. Ryssland måste omedelbart upphöra med alla militära operationer och ovillkorligen dra tillbaka alla stridskrafter från Ukraina. Ukrainas territoriella integritet måste respekteras. Så även Ukrainas suveränitet. Vi står inom EU och tillsammans med våra partners eniga. Rysslands agerande kommer att mötas med enighet och robust svar i solidaritet med Ukraina. Den ryska politiska ledningen använder återigen militärt våld för att uppnå sina mål. Det är förkastligt, men tyvärr inte överraskande. Sverige har tillsammans med EU, USA och andra partners sedan en längre tid följt händelseutvecklingen noga och i nära dialog med varandra förberett oss för det som nu sker. Kort efter klockan 8 i morse talade jag i telefon med Finlands president Niinistö och vi konstaterade att läget är oerhört allvarligt. Också tydligt att vi behöver ett fortsatt enigt agerande i EU. Vi är också överens om att hålla fortsatt nära kontakt mellan Sverige och Finland på alla nivåer, inklusive inom ramen för vårt partnerskap med NATO.